Så, hallå allihopa! Hoppas allting är bra med er och att ni har haft en bra första advent och allting sådant. Nu är det tisdag idag, den tredje, så advent har ju redan varit. Men hoppas att den har varit bra i alla fall. Ja, snön ligger ju där ute på backen och det är kallt utav bara helvete. Och jag tänkte jag skulle gjort videon ute, men jag känner att jag vill inte stå ute i... Ja, det är faktiskt nästan 8 minus ute. Och jag känner att kylan får stanna där ute. Jag stannar här inne i värmen. Så kör vi del 2 här nu på vad du ska tänka på när du ska köpa en begagnad bil. Innan så gick vi igenom vad du ska tänka på, det här med skulder och sånt hos Transportstyrelsen. Och i detta avsnittet så ska vi diskutera den gula lappen. Och den ser ut så här. Jag bara flytta på mig. Så ser den gula lappen ut. Och det vet ju ganska många redan. Men det finns de som inte vet om vad man ska tänka på när man skriver på den här gula lappen. Och jag har varit med om en del när de har köpt bilar av mig, till exempel när jag har sålt bilar. Då vet de inte riktigt hur man ska göra och sånt här. Och jag tänkte vi går igenom det lite grann idag. Det är ingen raketforskning eller någonting sådant. Men det finns ett par tips som du ska tänka på när du ska skriva på den här lappen. Och det är... lite säkerhet för dig faktiskt. Jag tittar neråt för jag har min telefon här nämligen. Och jag har skrivit ner lite grann och så, så att jag glömmer. Tips nummer 1 då. Som är en liten säkerhet då kanske man ska... För både dig som köpare och du som ska sälja bilen. Att det blir liksom en liten bra trygghet mellan dig och den du gör affär med. Och det är att när ni har skrivit på den här gula lappen, ni ser här, jag ska ta fram den i min telefon här, då fyller ni i datum för ägarbyte, vad det är för månad och allting sådant. Och sen efter det så står det ju personnummer, organisationsnummer. Det är ju om du till exempel ska sätta det på ditt företag. Har du en enskild firma till exempel, då är det ditt personnummer som är ditt organisationsnummer, så då fyller du bara i det. Är det aktiebolag så är det företagets organisationsnummer. Och är det du som ska ha den som privatperson, så är det också ditt personnummer som du ska fylla i det. Så det är inga konstigheter. Längre ner här, nya ägarens namn och adress och allting sådant. Det står klart och tydligt där. Och sen så längst ner, ni ser här, då står det nuvarande ägare. Där ska den personen som äger bilen fortfarande signera. Och sen ska du som blir den nya ägaren då. Där ska du signera bredvid ner till höger. Och någonting där som man kan göra då, det är att ni båda två kanske åker till en brevlåda och postar det här brevet så att ni ser att det kommer iväg till exempel. Alternativ nummer 2 som är en liten säkerhet för dig också. Och det är som så här att även om du har skrivit på pappret och ni till exempel har postat det, så står ju fortfarande den nuvarande ägaren kvar. Den byter ju inte ägare bara för att man lägger den i brevlådan, utan det tar ju några dagar innan ägarbytet sker hos Transportstyrelsen. Och då finns det någonting där som du helst ska tänka på. Och det är att i vissa annonser så står det ju till exempel, vi tar bort den gula lappen. Och i vissa annonser så står det ju att bilen är skattad och besiktigad och allting sådant. Och det låter ju skitbra, då slipper ju du betala skatten. Låt säga nu, vi leker med tanken här nu att du köper en bil för 10 000 kronor. Du kan få en rätt bra bil för 10 000 kronor, så det är en rätt bra summa ändå. Men du köper en bil för 10 000 kronor, den är skattad. Och det är ju skitbra tycker du. Och den är nyligen skattad. Ännu bättre. Då ska du betala skatten om ett helt år. Skitbra. Men det som man inte tänker på är att i din telefon, då kan du som nuvarande ägare gå in på Transportstyrelsens hemsida. Alltså det här är ett tips till dig som ska köpa bil och inte ett tips till dig som ska sälja bil nu. Bara så ni vet om detta. Men du som nuvarande ägare, eller den personen som äger bilen då, som sagt. Han eller hon kan gå in på Transportstyrelsen när du som har köpt bilen har satt sig i bilen och åkt härifrån. Då kan den personen gå in, registrera sig med sitt bank-ID
och ställa av bilen. Och då kommer pengarna, skattepengarna, kommer gå tillbaka till den personen som står som nuvarande ägare. Du får ju inte pengarna tillbaka, du som har köpt bilen. Vilket resulterar i att du måste då kanske skatta bilen för 2500 kronor eller vad nu skatten ligger på. Jag vet att på min V50 så ligger skatten på ungefär 2,4 per år. Det är ganska mycket pengar. Men låt säga, om vi tar V50 som exempel. Då kommer du få betala en skatt på 2400 kronor, du som har köpt bilen. Bara för att den nuvarande ägaren var så jädra, ja, hade ett dåligt beteende, eller vad man ska säga. Och gick in och ställde av bilen. Då blir du skyldig till att betala skatten. Det spelar ingen roll överhuvudtaget om det är så att du har köpt bilen. Och det stod i annonsen att den var skattad och allting sådant. Det spelar ingen roll. Det blir du som har köpt bilen som får stå för skatten i så fall. Och det är ju inte så speciellt kul att göra det. Men det finns en grej för att undvika en sån här händelse. Vi tar fram den gula lappen här igen. Jag ska ta fram den i min telefon. Och då ser ni högst upp här att det är en ruta som är inringad. Den har jag ringat in själv med röd penna. Och där finns en QR-kod. Och den QR-koden kan du använda dig utav till att bli ägare till bilen samma dag som du köper den. Och då måste du ladda hem Transportstyrelsens app. Inga konstigheter. Det är helt gratis, kostar ingenting. Och sen så måste du ha ett svenskt giltigt körkort. För du ska skriva in en kod som står på körkortet. Och där kan ni med hjälp av den appen göra ett ägarbyte. Jag behöver inte sitta och förklara egentligen, för ni får väldigt bra instruktioner när ni gör de här ägarbytena i appen. Och jag rekommenderar definitivt att göra det. För då kan inte den här personen, alltså bilen försvinner direkt ifrån honom som ägare, eller henne som ägare, och sätts på dig direkt. Det går så fort. Och då är du safe. Då kan inte den personen sen som ägde bilen innan gå in och ställa av bilen och ta tillbaka pengarna. Så det är liksom ett tips från mig till dig. Och sen är det ju inte bara att sätta sig och köra iväg heller. Utan du har ju en grej till också som är ganska viktig. Och det är att du måste ha en trafikförsäkring på din bil. Och vad händer om du inte har en trafikförsäkring? Jo, då finns det någonting som heter Trafikförsäkringsföreningen. Det är inget kul att råka ut för överhuvudtaget. Jag har själv gjort det ett par gånger. De går in och tvångsförsäkrar din bil. Transportstyrelsen ser att oj, han har ingen trafikförsäkring. Är det ingen fara, säger Trafikförsäkringsföreningen. Vi fixar det. Då tvångsförsäkrar de din bil. Och en trafikförsäkring hos dem kostar 160 kronor per dag. 160 spänn per dag. När jag råkar ut för dem, då kostar det 104 kronor per dag. Och redan då ville man ju bara spy när man fick det brevet också. För det tar ju ett par dagar innan du får det här brevet också. Om det är så att du till exempel har glömt att skaffa dig en trafikförsäkring. Men tänk på det. Det är inget roligt att råka ut för de här. För det är... Jag kan klippa in en liten bild här också. Det är från deras hemsida. Och då ser ni ju själva att där det står 0105. Personbil, övriga... privat personbil. Det är 160 kronor per dygn. Och sen så ser ni andra priser på olika, ja, till exempel buss, moped och traktor. Det är väl A-traktor kan jag tänka mig. Motorredskap och terrängfordon och sånt. Så det är bara, alltså skulle du göra ett bilköp mitt i natten så spelar inte det någon roll. För du kan gå in på ett försäkringsbolags hemsida. Ta Folksam till exempel. Folksam, där kan du med hjälp av telefonen, jag tror säkert att de har någon app också som du kan ladda hem och gå in och skaffa en trafikförsäkring. Och när du har gjort det så får du en bekräftelse på mail att du har skaffat din trafikförsäkring. Så det är ett jäkla bra tips från mig till dig att gå in och använda deras hemsida eller app eller någonting sådant. Och var liksom inte rädda för dagens teknik, det är jättelätt att använda. Jag kan säkert någon gång, om jag gör något ägarbyte eller någonting sådant, bara visa lite snabbt i appen hur du gör ett sådant ägarbyte. Det är ganska lätt. Så var inte oroliga för det överhuvudtaget, utan det är en väldigt lätt
och simpel grej. Detta är inget samarbete överhuvudtaget med Transportstyrelsen eller Folksam eller ägarbyte och hej och smartphones och sånt. Ingenting sådant. Det låter jättekonstigt, jag måste säga det tyvärr, men ja, så är det. Hur som helst, detta var allting för del 2. Och ja, jag kände att jag ville göra en del 2 med detta, så ni vet också lite grann när man ska skriva ägarbyte och sånt och vad du ska tänka på när du köper din bil. Och ja, tusen tack för att ni har tittat. Hoppas ni får en riktigt, riktigt bra vecka nu. Och halka inte och slå ihjäl er, det är halt utav bara helvete ute. Och ta hand om er nu, så syns vi i nästa video. Hej då med er!